Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Ett, två, kör! De är iväg invändigt. Ett Glenn Farkels Boe som öppnar bra galopp i inledningen för 3 Cigars Eagle Owl. Här är 4 Subaru Princess tillbaka som tvåa. In i den första svängen ett Glenn Farkels Boe som är i täten fram via spåren. Nummer 15 Spike Razz. Som tar hand om täten ur första svängen och galopperar nummer 1 Glenn Farkels Boe. Fram som andra nummer 6 Wake Up Dreamer. Det är när vi kommer upp för att passera 500 meter ifrån tillägg. Tidigt ledande nummer 15 Spike Razz som inleder på kilometertiden 1.16. Markförlust 4 Subaru Princess. Med som tredje häst följer nummer 14 Perfect Storm. Det är läget här med 1400 meter kvar. Splittrat fält där vi hittar nummer 5 Flower Girl där bakom som 4 på innerspår. Galopp för nummer 8 Habanero D. Diskus nummer 1 Green Forest Boe. Diskus nummer 4 Saburu Princess. Kommer ur svängen med nummer 15 Spike Razz längst fram. Upp till 1000 meters passering. Varvet där på tiden är 18,5. Diskus nummer 8, Habanero, det är Victor Lyck. Först i andra spår, 13 Mighty One, andra ytter 12 Sharp Amiral, 3 på innen 14 Perfect Storm. Följt av 5 Flower Girl, lucka till 11 Imperials Monroe, 9 SG Sigill som vi har det bakom. Ut på den sista bort till långsidan, 15 Spike Razz leder med nummer 13 Mighty One på utsidan, ryggledaren för 6 Wake Up Dreamer. 14 Perfect Storm följer det bakom, liksom nummer 12 Sharp Amiral som är i andra spår. Det är läget här med 600 meter till linjen. Sida vid sida där framme nummer 15 Spike Razz och nummer 13 Mighty One. 6 Wake Up Dreamer är i rygg på ledaren där bakom nummer 12 Sharp Amiral. Liten lucka till 14 Perfect Storm. Sida vid sida, 15 Spike Razz, 13 Mighty One som sätter upp farten på utsidan. Där bakom har vi också nummer 6, Wake Up Dreamer. Dessa två vid upploppets början, 15 Spike Razz som fortfarande leder på utsidan, 13 Mighty One. Sida vid sida, prova att göra 6, Wake Up Dreamer med det 15 Spike Razz. Före 13 Mighty One som finns i andra spår och provar att gå i närkamp. 15 Spike Razz, 13 Mighty One, en sista bit in mot mål kommer med nummer 15 Spike Razz.
Resultat lopp 1. Här segrade nummer 15 Spike Rass och Magnus A. Ljuse. 2 nummer 13 Mighty One och 3 nummer 6 Wake Up Dreamer. Ordningsföljden 15, 13 och 6. Spike Rass är uppförd av Ronny och Annika Gustafsson, ägs och tränas av Jakob Kron. Magnus A. Ljuse körde till segern. Segertiden 17 och 2.